nu sitter jag hemma hos Berit Karlberg i din fantastiska våning, får man nästan kalla det här. Yeah. Vad betyder den här platsen för dig? Väldigt, väldigt mycket. Jag kom hit till denna trakten 1967. Mm. Och jag älskar den här trakten med Mälaren där nere och Hägerstensgården där och närheten till tunnelbana. Och ja, jag trivs väldigt bra. Det är tyst och fint. Och hur många år har du bott här? Ja, det blir ju från 67. Och vad kan det bli? Kan du räkna? Ja, nej, jag kan ju inte det. Jag är inte så bra på just det. Men jag tror säkert det är många år helt enkelt. Ja, det är många år. Ja. Ja. Och hur hamnade du här? Vågar jag berätta det? Ja. Nej, vågar jag det? Ja. Det var min pappa som var byggmästare i Uddevalla. Han kände den store byggmästaren Einar Mattsson. Och så sa han, detta var 67 då, min dotter har fått jobb på Oscarsteatern. Hon behöver en lägenhet. Mm. Jaha, så dröjde det kanske någon halvtimme. Så sa Einar Mattsson, jag skickar nycklarna till en lägenhet i Axelsberg. Det hade vi aldrig hört talas om. Så gick det till. Mm. Jag gick alltså förbi hela bostadskön. Oh. Får man inte säga, va? Ja, det är preskriberat. Ja, det är det. Ja, det är det absolut. Men när du säger Oscarsteatern då, ja. Bibi, då tänker jag så här. De som tittar på det här, de flesta känner ju dig då naturligtvis från Oscarsteatern. Din stora liksom genombrott får man ju säga med Jarl Kulle, ja. I Glada änkan. Som ju var en riktig smäll verkligen. Ja, det var det. Ja. Ja. Och sen då 17 somrar tillsammans då med min pappa då, Nils Poppe. Ja. Och då, och det känner ju säkert många till. Och många har, ja, sett säkert på 13 afton föreställningarna om man inte har varit nere på Fredriksdal. Just det. Men då blir man ju nyfiken på, tänker jag, hur hamnade du i teaterns värld? Varför blev det teater? Var dina föräldrar på något sätt intresserade? Absolut inte, absolut inte. Och jag själv ville bli journalist i tonåren. Så jag gick till Uddevalla-Kuriren och frågade om jag fick bli volontär. Mm. Då var jag 16 år. Jo då, jag fick komma in där och göra familjesidan. Men till slut fick jag göra små kosserier. Det tyckte jag var roligt. Mm. Så att jag var helt inriktad på det. Men jag hade ju det här intresset att sjunga. Så jag gick och sjöng i korridorerna och på toalett. Och kafferummet och gick och sjöng där. Så var det då en medarbetare där på Uddevalla-Kuriren som sa, nej men du skulle ju satsa på det här med sången. Jag har hittat en annons till dig i DN. Och där stod det att en sånglärare på Lidingö sökte ett hembiträde. Man fick ingen lön, men man fick fritt vivre som det hette på den tiden. Och 3 sånglektioner i veckan. Mm. Och då blev jag ju lite tänd på det där, faktiskt. Och skrev ett brev till denna sånglärare. Hon fick massor av brev ifrån förhoppningsfulla unga flickor ute i landet som ville bli sångerskor. Hon gick till en grafolog med alla de här breven. Och han sa, den ska ni ta. Är det sant? En grafolog? Ja. Men gud. Ja, det är en märklig historia. Den är säkert sann. Ja, ja. Ja, ja. Men då undrar jag så här, då hamnade du där. Ja, där var jag hembiträdd i 3,5 år. Ja. Så jag kan allting om hur ett hem ska skötas och sådär. Matlagning. Det är en bra utgångspunkt. Ja. Men jag tänker sen då, hur kom du då vidare? Hur ledde de här sånglektionerna och det här jobbet där? Jo, det var så här att på somrarna så tyckte min lärarinna, nu ska du ut i folkparkerna och försöka få en plats i kören då. Och då skulle man provsjunga. Och då sa hon till mig, det viktigaste är att du textar tydligt. Mm. Så jag går och sjunger bildvisan där inför en jury. Bildvisan ur teaterbåten. Efteråt kommer de fram till mig och säger, är ni svenska? Nej, är det sant? Är det sant allt vad jag säger? Nämen. Ja. Men jag fick plats i kören. Ja. Ja.
Och kom ut och fick se hela Sverige. Och åkte runt där på turné. Och sen inträffade det här, förstår du, att det var Annie Get Your Gun. Mm. Alltså den underbara musikalen och berätten om den skjutglada flickan Annie. Det var Berit Kjerman som gjorde Annie. Och en kväll i Fagersta tog hennes... Inte en ton. Inte en ton. Usch, ja, nej, det är inget att skratta åt. Jag har själv råkat ut för det många gånger. Ja. Men då fick jag hoppa in nästa kväll i Faluns folkpark. I huvudrollen? I huvudrollen. Yes. Och jag hade ju aldrig hållit i ett gevär. Nej. Så att min första entré där, den blev lite minnesvärd. För många. Jag höll geväret bak och fram. Nej, och så skulle jag komma in då med det här. Och skulle jag rikta ett skott rakt ut i publiken. Det var bara det att det var ju bak fram. Så jag, pang, skrek jag rakt ut i salongen. Då reser sig orkestermedlemmarna. Och faller tillbaka sedan i skrattar och sysmer. Och vad tror du att de kallar mig resten av sommaren? Pang kanske. Pangbruden! Ja, såklart! Ja. Ja. Men vilken grej! Ja. Att du fick hoppa in i huvudrollen. Ja, det är otroligt. Men då måste de ju ha sett redan där att du var något speciellt. Ja, det var en man, en stor teaterman som hette Kalle Kink. Det har du hört, Kalle Kink. Jajamensan. Direktör Kink. Han sa till mig redan under repetitionstiden... Om det blir ett inhopp så ska ni göra Annie. Mm. Och det blev ju ett inhopp. Ja, det är det. Och sen då, då gör du den här första, egentligen stora sceniska upplevelsen för dig då. Ja, ja. Ja. Och sen, hur ledde det vidare? För sen vet jag att du gick så småningom också till Teaterhögskolan. Jo, just det. Det blev så att jag sökte till Malmö scenskola. Mm. Lyrisk, dramatisk linje. Och kom in på första försöket. Mm. Och då brukar folk säga till mig. Ja, men det var väl inte så stor konkurrens på det. Nej, men det är ju sant. Det är ju precis som. Så var det ju. Ingen konkurrens. Så därför kom jag in. Och där gick jag under Georg Fant som var rektor. Just det. Där gick jag i 3 år. Mm. Vilka klasskamrater hade du? Åh, vilka fina. Sten Ljunggren som är så väldigt populär och har varit hela tiden och i hög ålder håller på. Ja. Stig Engström. Ja. Barbro Oborg. Kristina Hellman. Mm. Ja, det var roliga år. Det var ju verkligen då via sången som du kom från sånglektionerna då, ja, in till Malmö, alltså teaterhögskola egentligen. Ja, men det var ju lyrisk dramatisk linje jag, ja, gick på. Ja. Så att vi var 5 lyriker och 10 dramatiker var det, ja, uppdelat så. Just det. Ja. Och sen därifrån då? Ja, då skulle vi ju ha jobb efteråt. Mm. Och då var det uppvisning. Vi åkte till Stockholm och skulle visa upp oss för köpare som det heter. Och där kom det en massa gubbar. Allan Edwall bland annat. Mm. Och Sandrevs chef Göran Lindgren. De kom till mig direkt efter den här uppvisningen och sa. Vill du komma till Oscarsteatern imorgon? Och ja, prov sjunga och visa upp dig. Ja visst, man tog ju allting, va? Absolut allting, vad som fanns. Och jag går dit och då visste man inte hur det där gick. Men de ringde mig och sa, kan du komma imorgon igen? Ja, med samma prov och tester. Ja, gör precis samma sak. Då sitter det en person i hela Oscarsteaterns salong. Jarl Kulle. Min idol. Och tittar på dig. Han tittar på mig. Och så efteråt kom han upp och spände sina
Ja, vilka ögon han hade och vilken röst han hade. Och så klappade han med baxen och sa han, mycket bra elevarbete. Åh, ja, hur ska man tolka det? Ja, hur ska man tolka det? Ja. Ja, så gick det en dag till och sen ringer de från Oscarsteatern och säger, vi har valt dig som Kulles motspelerska, som Hanna Glavari i Glada änkan. Ja, trodde jag smällde av. Vilken upplevelse. Ja, kommer du ihåg vad du gjorde den dagen när du fick veta det? Ja, det vet jag. Jag stod i Farsta i en lägenhet där. Höll på att tappa telefonen i. Och sen så pratade vi lite grann då och så sa de, hur vågar du? Och då sa jag, hur vågar ni? Åh, vad bra. Ja, var rätt bra va? Ja, det var jättebra. Ja. Men du, minns du vad du sjöng på den där uppsjungningen när du skulle... Ja, jag sjöng faktiskt ur Glada änkan. Ja, du gjorde det? Ja, det var det som var så märkligt. Det gjorde jag. Var du nervös? Ja, inte så mycket tycker jag. Men du har inte haft så mycket scennervositet. Har jag fått en känsla av, eller har jag fel? Jag låg och tänkte på det i natt. Normal nervositet. Ja. Utom när jag var på Folkoperan. För då var jag i koma. Nej. Jo. Varför? Det var modern musik. Och jag är inte alls musikalisk på det sättet. Så jag hade ett helg. Jo, visst är det väl det. Nej. Men, ja. Vad var det du gjorde där då? På Folkoperan? Jeppe hette, det var Sven David Sandström. Väldigt svår musik. Och jag som inte kan noter. Ja, det var en kamp. Men... Var ni varje? Jag tror det. Jag ser det framför mig. Har ni sett till dem? Jag ser att ni inspirerar. Det är roligt att ha upplevt det. Men då vet jag vad det är att vara alltså så skräckslagen så att det rann svett ur händerna här va. Oh. Så nervös så att ja, det gick inte att tygla det. Det gick inte att... Det var... Nej, det har jag aldrig upplevt förut. Nej. Hur tycker du att livet med teatern, alltså livet som artist, skådespelare, sångerska har varit? Underbart. Mm. Jag tänker på det nu när det inte finns några jobb. Mm. Det som har räddat mig i tillvaron, det är att jag har tyckt ofta att vardagslivet och allting är så tråkigt va. Mm. Då är det ju dessa underbara roller som har gett mig näring och glädje. Mm. Det är en flykt naturligtvis. Mm. Men det står jag för. Mm. Underbart att kunna tjäna pengar och leva på ett sånt yrke där man har så roligt. Mm. Om det är någonting, om du sitter och tänker tillbaka på de här åren nu då, liksom, ja. Är det någonting du skulle ha velat ändra på och göra på ett annat sätt? Är det någonting som du ångrar, tänker det här skulle jag inte ha gjort, eller jag skulle ha gjort det på ett annat sätt, eller? Svåra frågor du kommer med. Ja, jag är ju så glad att ha fått gjort till exempel Min syster och jag 4 gånger. Kiss Me Kate 2 gånger. Och även spela Strindberg, Pelikanen 2 gånger. Så det var, och så var Hagge Geigerts revy. Revy har varit roligt. Ja. Vi hade nämligen inbjudit artister som Linda Evans och Bröderna Stup. Ja. Men du behöver inte ta med dig någon orkester, sa vi. För vi har en gammal gitarr som hänger där hemma på väggen. Ja. Tina Töner. Men den fan är Tina Töner? Den svarta kvinnan med den exotiska utstrålningen. Jag har ju gjort så många olika genrer. Mm. Det är jag väldigt tacksam för. Mm. Och till och med då som jag sa, modern opera. Mm. Och sen att jag börjar regissera proffs och amatörer. Det har gett mig väldigt mycket. Mm.
Vilket nej, jag är tacksam faktiskt. Ja, om du inte skulle ha blivit skådespelerska och sångerska, vad skulle du ha blivit då, tror du? Jag har något med att skriva. Mm. För att det var ju journalist från början som jag absolut hade tänkt mig. Jag hade lätt för det där att uttrycka mig och skriva. Mina uppsatser lästes upp i aulan på flickskolan i Uddevalla. Så alla var inne på att jag skulle bli det. Så det hade nog blivit någonting med att skriva. Mm. Det har alltid intresserat mig. Och du har ju bearbetat mycket också av det du har gjort. Ja, och har satt upp och skrivit texter själv. Och... Ja, jo då. Ja. Och framåt nu då, Bibi, om du skulle, vad är du sugen på att göra? Har du drömmar kvar som du skulle vilja göra? Ja, om det finns några bra tantroller så är det ju roligt att göra det. Ja, så mina egna små program där jag sjunger i ett behagligt läge så att säga. Va? Mm. Så att man inte skriker och tror att man är sopran. Utan att man sjunger med sin vanliga talröst så här. Mm. Med meningsfyllda texter. Det tycker jag är roligt. Och att kåsera inför publik och så. Mm. Mm. Så du känner dig fortfarande sugen och hungrig på att jobba? Ja. Ja, ja visst. Och gå och se, du ser ju mycket teater också. Ja, då det fanns teater. Jag tittar på, ja. Oj, ja. Och så tänker jag också då, om vi lyfter blicken från teaterscenen då, ja, mer mot ditt andra liv så att säga, ditt inte lika offentliga liv. Har det funnits mycket män i ditt liv? Har männen haft en viktig funktion i ditt liv, tycker du? Ja, förr i världen. Ja. Ja. Jo då, jag sitter och läser mina dagböcker. Jag började skriva dagbok när jag var 16 år. Mm. Och jädrar vad mycket killar. Och framåt. Men sen kan man säga, sen jag fick barn så har det blivit moderstypen som har tagit över. Mm. Ja. Ja. Mm. Men det är roligt då att ha haft romanser. Jättekul att tänka på. Mm. Och snygga en del. Mm. Ja, det är alltid trevligt. Ja. Lite krydda så. För du är ju jag tänker att du är ju en väldigt stark kvinna. Ja. Du har ju verkligen gått din egen väg. Och satsat på en karriär. Och gjort mycket egna projekt. Ja, det har jag gjort. Ja. Vilket har det varit svårast tycker du? Att liksom... Göra egna projekt eller att gå ut på teaterscenen och få roller? Eller? Ja, det är mycket enklare att vara anställd, det säger sig själv. Mm. Men det har ju varit vansinnigt roligt. 84 började jag med egen produktion. Hyrde Regina Teatern på Drottninggatan i Stockholm. Och satsade och jobbade som bara den alltså. Och fick, kan man säga, blodad tand. Mm. Det var väldigt roligt. Mm. Och sen har det blivit Hågelby och Hebbevillan. Mm. Så att få styra allting själv. Mm. De kallar mig styret. Jaha. När jag var liten. Jaså. Ja, det kan du räkna ut varför. Ja. Nej, men, det är ju väldigt roligt. Bestämma dekor. Mm. Bestämma kläder. Bestämma göra regin. Göra huvudrollen allomfattande så att säga. Men var och det har tilltalat mig. Var det inte så att du fick rita dina egna kläder någon gång när du var hos far på Fredrikstadstorg? Ja, verkligen. Jag var så tacksam för det. Jag har kvar en massa skisser, förstår du. Mm. Och får man säga det här som jag ska säga nu? Man får säga vad man vill, tycker jag. Ja, Mago var ju kostymör hos din pappa. Mm. Två somrar. Mm. Och sommaren, det var ju underbara kläder. Fantastiska. Men sommaren därefter fick jag återigen rita mina egna kläder. Och det stod det i en tidning. I vackrare kläder än någonsin. Åh, vad kul. Ja, det var roligt. Hur föddes den idén? Var det din idé att du skulle rita själv? Ja, det var det. Jag frågade Nisse. Jag har lite idéer om vad som klär min konstiga figur.
Och jo, han var alltid väldigt positiv till detta. Vad roligt. Ja, var väldigt. Hur var de åren och hur började det samarbetet? Jo, det kan jag berätta. Nils Poppe ringer mig en tidig vårmorgon 1971. Och jag ligger och sover och rycker till mig luren. Lite irriterad. Man ringer inte en skådespelerska så tidigt. Så jag undrar, vad är det här? Och då hör jag en käck, klämmig manstämma som inleder samtalet på det här sättet. Hej, vill du bli min Josefa i sommar? Jag trodde det var en galning. Såklart, va? Så jag höll på att lägga på. Vill du bli min Josefa? Alltså, vad var det där? Men till slut så presenterade han sig och sa att han hette Nils Poppe. Herregud, vi kände ju inte alls varandra. Mm. Så jag trodde det var någon som drev med mig där på morgonen. Men det var nog ändå någonting i rösten som jag kände igen. Det var den riktige. Mm. Och vad menar han då? Vill du bli min Josefa i sommar? Jo, det var ju en drömroll för mig. Josefa i Vita hästen. Mm. Men då hade jag hört att Josefa, det var en väldigt skrikig roll. Hon var arg hela tiden och gav och skrik. Och så skulle man samtidigt stå och sjunga skönsång. Så jag sa till Nils Poppe, ja, jag får nog tänka lite på saken. Och då säger Nisse, tänka på saken, men människa, fattar inte du att det ska bli roligt att spela mot mig? Och det blev det ju. I 17 hela somrar. Ja. Ja. Hur var de somrarna? Vad är det som har stannat kvar mest, tycker du, de somrarna på Fredriksdalsteatern? Och det samarbetet? Ja, det var ju unikt alltså. Mm. Publiken älskade ju detta. Mm. Och sen var det ju väldigt tacksamma roller för mig. Mm. Och samarbetet oss emellan, ja, gick inte att... Jag tror att det kände hela publiken att vi hade ett väldigt bra samarbete. Mm. Förtroende för varandra. Och sen det roliga, han släppte även fram mig. Mm. Så att jag kunde ibland få vara lite rolig. Och de gånger när jag fick kolla att skratta så tårarna rann. Vilken seger! Men han skrek som en gris när han skrattade. Ja! Ja, nej, det var väldigt roligt. Det är klart att det här med väder och sånt, utomhusteater, det kan ställa till mycket. Jag tänker också på att människor idag inte vet lite hur det var. Att man spelade i regn, ja. Och man ställde naturligtvis in när det ösregnade. Och man hade inga myggor, nej, alltså det, mikrofoner, nej. Utan det var uppmickat, ja. Längst fram. Det gällde verkligen att nå ut till... Det var 1000 personer i salongen. Mm. Längst bak på sista bänken kunde det sitta en halvdöv tanta. Mm. Och hon måste också ha valuta för slanten, va? Men jag tänker, du som sångerska, hur, ja, höll din röst? För det måste ju varit enorma påfrestningar med kallt och varmt väder och regn. Det var problemet det. Det var det. Mm. Det var livsfarligt att bli förkyld. Och det blev man ju. Mm. Det var så kallt ibland. Mm. Så att det var mycket problem med rösten. Mm. Det måste jag säga. Det var ingenting som någon annan märkte. Men det är klart, det är sånt man lever med när man, ja, står på scen själv, tänker jag. Oh. Oh, och Jarl Kulle då? Det måste vi också prata om. Hur var det arbetet av det här Glada Änkan? Där allting liksom riktigt startade, får man ändå säga. Ja, det gjorde du. Hur länge spelade du Glada Änkan på? 323 gånger. Mm. Ett och ett halvt år. Utsålt hela tiden. Fantastiskt. Ja. Hur var det att spela det? Ja, det var ju en jättechans för en ung människa. Men det var lite... Alltså, vågar man säga vad man vill här? Ja, det tycker jag. Jarl Kulle, han hade ett kärleksförhållande med publiken. Ja.
Och det gjorde att jag kände mig lite utanför ibland. Men jag gaskade upp mig och... Så det var lite kamp mellan oss, om vi säger så. Mm. Mm. Det var det. Mm. Men herregud, vilken gudabenådad artist alltså. Mm. Också en mycket bra sångröst. Mm. Verkligen. Och han hade stämband av stål. Mm. Jo, om man skulle ta några roliga situationer som har hänt på scenen. För det tycker ju människor är roligt att höra. Ja. Ja. Något dråpligt. Är det någonting du kommer att tänka på? Ja. Alltså, både du och jag, vi älskar ju Fredrikssal. Det är ju en så vacker teater. Mm. Omgiven som den är av gröna häckar. Mm. Som bildar liksom naturliga kulisser. Mm. En gång när jag står på scenen då, som världshusvärdinnan Josefa står och håller på med ett litet serveringsbord och torkar av, så har jag på mig en sprillans grön kort kjol. Mm. Där står jag med baken i vädret så och står så här, och bakom mig står Nils Poppe och han ska ha replik. Men jag hör ingenting, det kommer inget. Jag fortsatte att servera, så började publiken att skratta. Och jag tänkte, vad gör han nu bakom mig? Ja, kanske fula gester. Man vet aldrig. Och det kommer ingen replik. Ingen. Och så börjar publiken gapskratta. Och så äntligen kommer repliken. Då säger Nils Poppe, fru Josefa har den grönaste häcken på hela Fredriksdal. Ja, tror du att han lämnade den repliken? Nej, nej. Den sa han varje kväll. Ja, såklart. Och publiken skrek av förtjusning. Så jag kallades den sommaren, här kommer den grönaste häcken. Ja. Ute på stan, ja. Överallt. Ja. Dina svarta ögon kan mig tända på spin. De är inte svarta, jag är närmast en albin. Jo, jag har ju hört dig berätta mycket om dina hundar. Och jag vet ju att du älskar hundar. Och egentligen alla djur. Men kanske ja, framförallt hundar. Ja. Vad har det betytt för dig? Vänskap. Mm. Kärlek. Mm. Obegränsad kärlek. Mm. Och alltid glädje. Man kommer hem. Finns bara glädje och kärlek. Mm. Ja, det är underbart. När jag fick min första hund. Eller fick och fick. Det var pappa som köpte en schäfervalp som hette Benno. Mm. Och det var en svart schäfer ifrån Tyskland, oerhört fin stamtavla. Och det blev min kompis. Så att det sägs att som 4-åring var jag ute och gick i Uddevalla med denna stora. Han var ju fullvuxen då, mm. Vägde över 40 kilo. Mm. Och jättehund, va. Men det var ingen trafik på den tiden. Och ja, det blev en jätte... Jag åkte pulka efter honom. Ja, herregud. Ja, sen när jag var då på Fredriksdal. Och vi fick en ledig kväll en gång. För att det regnade så vansinnigt. Då satt jag och tittade i tidningen. Och såg att det skulle säljas i Löddeköpinge. Skulle det sälja små pudelvalpar. Mm. För 400 spänn. Och som en hade längtat så länge efter hund. Därför att Benno, som han hette, chefen, han dog när han var 15 år. Mm. Så det var många år utan hund. Då åker jag iväg till Löddeköpinge. Och köper en liten pudel. Alltså en champagnefärgad vad annars. Mm. Och det blev min kompis i 16,8 år. Åh. Mm. Honom minns jag mycket väl, Minus. Ja. Jag fick mitt första getingstick via Minus päls. Vad säger ja, nej, men jag, jag klappade honom i logen. Ah. Och så satt en geting i pälsen så han stack mig i lillfingret. Nej, ja, den här historien var ny för mig. Ja, det här är ju också preskriberat så länge. Ja, han var hemsöt. Ja, jätte. Det god liten kille. Mm. Och sen så blev det några år utan Bobbe. Och sen så blev det en dalmatiner. Mm. Och han blev... Ja, nästan 15 år. Mm.
Så att jag har haft otroliga kompisar. Och... Saknar du inte hund idag? Om jag gör. Om jag gör. Vi får dela hund. Ja, ja just det. Ja. Ja, det är underbara vänner. Mm. Det har betytt jättemycket för mig. Plus att man kommer ut och är ute i naturen och måste ut så att säga. Mm. Men det här med promenader, du är ju fenomenal på att hålla dig i form. Alltså jag vet ingen som går så mycket som du. Nej. Går 1-2 timmar om dagen. Ja, det brukar förr i världen vara 1 mil om dagen. Och jag har massor med olika underbara promenader här i Stockholm. Det är ju så bra. Det är som ett smörgåsbord. Mm. Man kan bara välja vilken. Men nu blir det inte 1 mil längre. Nej. Med ålderns rätt. Men... aldrig mindre än 4-5 kilometer. Nej. Nej. Fantastiskt bra. Ja, det är underbart. Ja. Ja. Okej, Bibi. Ja. Drömroll just nu då, som inte du har fått spela än? Ja, det är en roll som jag älskar. Arma Irma av Staffan Göte. Det skulle vara något att sätta tänderna i. Ja. Oh, hoppas det blir så. Ja. Fantastisk dramatiker också, Staffan Göte. Ja, ja, enorm. Och skådespelare också. Väldigt fint. Ja. Men Bibi, jag vill tacka dig jättemycket för att jag fick prata med dig och för att du bjöd oss på den här intervjun och berättelsen om ditt liv och allt fantastiskt du har upplevt under ditt liv och fått göra. Ja, jag är tacksam. Mm. Fint, tack så mycket. Tack ska du ha. Ja, nästa program så kommer vi att träffa en annan intressant person som jag ska få prata med och som ska få berätta om sitt liv.